Amanda Öpplin. Alexander. Angelica Ölund. Tänk på Muffin. Anneli Widerberg. Antonia Pesewski. Och Camilla Andersson. Ja. Jag har ropat upp Antonia Pesewski, men hon är så jätteblyg så att hon får ha en dubbel applåd när hon kommer in. Jag vet, skjortan är nöjd. Nästa nummer är i ordning där. Vi tar ändå in en till. Nu ska vi ta en till. Vi tar in nästa då. Carina Olsson, längst bort. 25 år då. 25 år då. Antonia Pesewski, hon fattar så att ni får stryka nummer 5 där, domarna. Redan var! Men var? Okay. Kvartsam, tjejer, ni tittar på mig. Eller näst intill. Kvartsam igen, inåt. Okej då. Alexa, vill du ta täten där och ni andra följer med? Då tar vi in. Katja Bergqvist. Emelie Wahlgren. Wahlgren ska det vara. Emma Pullman. Filippa Petschow. Helena Mulvenius. Josefin Malmgren. Hej. Där stod du inte. Jo, precis, men... Ja. Jag har sett henne så länge på att leta upp den sen. Jag har nummerlappen, men... henne vi saknade innan Antonija Pesewski, hon kom nu. Gruppen. Ja. Nu tar jag henne för till nästa omgång. Vad gör du? Det är okej. Okay. Nummerlappen på... Vilket nummer hade du? Ja, du hade 10, ja. Ja, men då ska du in här, ja. Då kör vi.
Vänd åt kvartsvarv och titta utåt när ni kommer ifrån. Ja, Jonsson! Ett kvartsvarv igen, ryggen. Kvart igen. Och framsidan. Ni sex tjejer, ni, du tar täten längst upp mot eldosan. Nej, nu står du och tappar juvelerna. Tar vi in sex nya, Lina Saga. Ja, just det. Antonia Pesewski. Där. På Sagan, efter. Linda, det var uppe i kronorna. Emma! Emma! Linda Hjärtjo. Maria. Ja, Maria. Näs. Vad ska det vara? Säg det högt och högt. Näs. Näs. Som är odjuret i Skottland. Låt Näs. Mina. Mansson. Yes, kvart kvar. Tryck ner Antonia! Och kvart igen. Tryck mina! Tryck Antonia! På kvart igen. Och framsidan. Och så ni andra, han ställer framför dem. Ställer framför dem. Ställer med på sidan med Marksson som är... Nummer 21. Ronja Happanen. Stopp där. Längre bort. Sanne Abrahamsson. Fyra, Sönke, Boran, Bön. Tjugofem, Stina Jönsson. Hörne, jag har fullt koll här. Vi tar bara en till. Om du inte... Emelie. Lundberg! Snyggt, Emelie! Ja, Ronja! Ja, Emelie! Fan vad snyggt du är! Kvart, kvart, tjejer!
Emma! Så ja. Bra, Emelie! På kvart igen. Jättesnyggt, Emelie! Ni tittar in i draperiet. Och klart bra. Bra, Emelie! Bra, Emelie! Bra, Emelie! Skitsnyggt, Emelie! Båda upp på scen! Ja, precis, så ni kan synas allihopa, men ni får inte gå fram utan ni... Vi ska ha det här, vi får gå upp där. Ja, Jossa! Så att ni fem, allihopa. Ja, det är jättebra. Ja, ni... Emma! Det blir så pass stor och cirkel som möjligt här. Jättebra, Emelie. Akta dina. Som ni förstår så har domarna ingen lätt uppgift. Det räcker inte med att tycka att min abort ska gå vidare här. Utan man ska kunna motivera varför man tycker så här. Bra, Camilla! Bra, Emelie! Bra! Jag ber er, där är jag. Nu! Jättebra! Domarna här, de sätter då alltså ett kryss eller ett streck på den. De 15 som de vill ha vidare och de som har fått flest kryss går vidare till så kallad förordning i rad 1. Det är eliminering. Vi måste bara skriva. Ja, men,
Alexa, du får ta med hela raden ut där, du som är van och har varit inne innan. Tack så mycket allihopa! Givetvis så kommer det ta några minuter för att Alexa, du som är minst senblyg här idag efter att du har varit inne och fått pokalen innan jag fick den. Va? Men du har ju fått den nu. Jag har fått den. Ja, men den är fruktig. Alexa! 1-5 nu tar det ut. Där borta. Amanda! Antonia Jelkevski. Karina Olsson. Emma Pullman. Filippa Betsla. Helena Movenius. Josefin Malmgren. Ja, Jocke! Emma! Lina Sagan. Linda Jartio. Och Maria Ness. Maria Ness har vi fått in här. Ronja Happanen. Sanne Aarman. Stina Jönsson. Sista tjej, Emily Lundberg. Ja, då är det inte sport. 26. Elva har vi bara inne. Bra, Emelie! Ja, alla har inte kommit in som jag har ropat in då. Vi stod ju här. Vi stod här. Ja, Linda Jartio. Linda Sagan. Lina Sagan har jag ropat upp. Jotan har jag här, Josefina Malmgren. Ja, Jotan! I mellan. Josefina, i mellan där. Och 12, 13, 14, 15. 16 har vi
Finns ingen 16. Gå in Antonia. Antonia Pesewski. Vad har jag ropat på? Så varsågod. Tack snälla. Mellan tvåan och sjuan där va? Ni flyttar inte så. 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Då har vi alla 15 inne igen. Nu ska alltså domarna plocka ut särbedömningar bland de 15 här som är vår fel. Skit fram, Jossan! Med magen är det bra! Nej, ja. Lyckligt bra. Snyggt, Emelie! Skit fram drack sig om Jossan. Har du fått ny remsa här? Ja, men jag ser till att du ska skicka en remsa här. Du fick tomma remsa. Ja, jag skickar dem igen här. Bra kämpat! Håll i där! Bra. Ja, det är någon som döljer. Det är lite så att jag ser nummer dricker och sådär. Nej, jag är också bra. Det finns en syn. Och Helena också lite. Så blir du lite till. Och... Ja, då kommer de direkt, så det skriver in och stänger. Filippa, nummer 12. Vi kan också vända lite så vi ser din lapp, ja. Nu får ni inte lov att sitta på brandmyndigheten. Ni måste sitta på plats och sväta. Det är bra, Emelie. Det är mer som har lapp här. Jag har lämnat. Vi har sålt 427 biljetter så att alla ska ha en plats. Så. Det här är bara en av tre klasser va? Så kan ni tänka vilken klass som är populärast. Om det är bodybuilding minus 90 eller är body fitness minus 163. Så är det Jossan, bra här Maxen. Kolla Amanda, kom igen. Och vidare till Jossan. Snyggt. Bra Jossan. Bra vidning Emelie. Vrid ut hos han. Där ja. Då ja. Har du inte det med filmen? Ska vi då? Vad kan vi göra nu? Vi behöver en till. Så ta. Tänk på magen, Jossan. Se glad ut, Alexa. Titta vad fin det blev. Marvin Nessel, du som sitter där uppe, vad säger du om standarden? Är det något att hugga i nästa år? Nej, jag hör mig inte, men jag såg en som sjönk ner mellan stolarna. Ja, nej, det är ingen lek på den här nubbörjartävlingen som sagt, men... Skit vad Jossan! Det är en oerhörd konkurrens. Ja, det var. Nästa helg som sagt så är det Lucia-pokalen, fitnessfestivalen i Göteborg. Bra. Även om detta nu kallas decembertruppen och går i november så är det olika år.
Och Lucia-pokalen brukar gå i alltid veckan efter, och då blir det ju som det blir. Svenska mässan kanske var upptagen en hel senare och så vidare. Och det styr det ju likadant som att inte lokalen är ledig eller. Bra. Första särbedömningen är ju alltid lite vägvisande vem som kommer var. Även om det blir ett snitt här för domarna. På krysset. Jag vet att ingen hade räckt upp, men jag frågar vem vi såg där. Nej. Nummer 14 före. Ja. Bra Jossan! Härligt! Du trodde du skulle få avlösningen då. Snyggt Jossan! Nummer 5. Kom igen Jussa, nu krigar vi! Kom igen nu Emelie! Det här är vi! Vad bra Emelie! Kör vi! Nu kör vi! Bästa! Vänd upp kvart fram! Kom igen! Blicken utåt där ni kommer ifrån! Och ett kvart varv, ryggen hitåt. Ja, ja, Jossan, kom igen! Slick! Ja. Kvart varv igen. Den satt den! Ja, ja, Jossan! Bra, Alexa! Och ett kvart varv igen. Hela posen, Jossan, benen också! Det här är ju första, men inte sista särbedömningen. Snyggt, Emelie! Snyggt, där ja! Snyggt, Emelie! Benen! 64. Snyggt, Anne! Tack så mycket! Ni vet var ni stod. Bra, Jossan! Bra kämpat! Så ja, det ser bra ut Jossan. Där ja. Så lever vi. Förlåt. Någon som har med stabbrömmen, då tar vi dessa två nu. Annars. Gör dem. Bra jobbat, Emelie!
På krysset. Helena. På 15. Bra Lena. Kom igen då Amanda. Tjena. Yes. Kvart svar. Titta åt höger. Jag vänder mig åt höger. På ett kvartsvarv igen. På ryggen hitåt, utåt. På ett kvart igen. Nästa gång vi kör korta klassen så är det med bara 6 stycken och 10 walker. Ni ställer tillbaks er i era luckor. Ni vet att ni kommer från Linköping här. Kom igen, Sanne. Nästa klass är de 15. Det är precis som när man tävlar själv, man gick fram till domarna och så passade man upp lite lappar från fickan här och så fick man enast en placering bättre. Fungerar inte så, men den som betalar från fickan, jo, självklart. Nej, det är inte officiellt att det fungerar så här, men så gör det. Det är som när konståkning förut och så vidare. Det är jobbigt det här. Jag har hört att du är blyg, stämmer det? Inget du. Vet du vilket djur som har rövhålet mitt på ryggen? Inte du. Du får 3 försök. Nej. Alltså 3 olika djur. Ja, då ger mig 3 alternativ. Nej, ja, så lätt är det inte. Är det någon annan som kan? Polisfesten, jag just det. Alla som applåderar har haft problem med polisen.
Jag tror det var min dotter som gissade rätt. Sådan fart, sådan så. 18 på krysset. Har du något att berätta i ordet sen? Kvinnorna. 11. 11. 11. 9. 9. Finns ingen 9. Det är de här läkarsiffrorna. Vad ska det vara istället för 9 då? Man ska vända lappen på den så blir den 6. Jamma! Bra Linda! Jag var där! Det är ingen idé Smyg ni ut och ställ här igen och så slipper ni stå i blickfånget här. Ja. Det verkar som alltså det är mitt fel om det är det. Nu har han forcerat lapparna. 19 på krysset. 19 på krysset. 21 och 25. 11 och 18. Ni flyttar lite så. Får ni... Yes, då vänder vi kvart svarv tjejer och ni som står i mitten. Det är sant, det är osant. Där ja. Åh, fan. Och ett kvart svarv igen. Och ett kvart igen. Och framsidan. Tryck igen! Ja, Ronja! Yes, tack! Det går ni tillbaks till era platser igen. Så här, det är en lång line up, så här är det inte i trapperiet där. Så 15 och jobb, vi ställer sitt i mitten där. Så kan ni andra efter, så vi står och vi ställer här, så vi stannar här, så gör vi saker. Så jobbarna kan se. Nej, nej, jag ställer bort. Sex. Så ni blir en halvcirkel då? Ja. Jävligt! Riktigt, Jossan! Det gör vi! Ja, Emelie! Ja, Jossan! Bra, Alexa! Bra, Emelie! Sätt lina! Bra! Där, ja! Sätt lina! Snyggt, Emelie! Ja, det är frågan om den här line-upen drar fler nästa år till decembergruppen eller om den skrämmer bort en del. För med tanke på att det är en nybörjartävling och de allra, allra flesta är fest. Kom igen Jossa, det är sista nu! Kom igen! Kom
De med publiken som sitter där, ni kan ju själv pröva på och numrera de här i fallande eller stigande skala från bästa till sämsta och tvärtom. Så är det inte så lätt att sätta dem i mitten kanske. Tackar du, Jussar! Bra där! Skitsnyggt! Ner och hämta igen! Bra! Snyggt! Bra, fighta! Bra, det är Jussar! Snyggt! Så att innan ni är där bort, du kan göra mellanklassen minus 168 klar. När vi ser de här tjejerna igen så är de bara sex i första klassen. Kom igen, Anders! Har du någon som hejar på dig här ute? Men du hörde på hörseln. Nu låter lite. Jag tycker jag är tillräckligt, men här sitter jag. Här sitter han! Där sitter han. Men en enda ryggdunkar, det är inte mycket att hålla för. Men jag skriver klätt. Ja, nu när han sa det. Ja. Ja, har han haft problem med polisen någon gång? Nej, jag har inte. Men fick inbrott på en bil när de åkte. Jaha, så ni ringde polisen, det var inte grannarna som ringde den gången? Nej, precis. Jag är här faktiskt igår. Fy för katten, och de tog inte dina tävlingsgrejer? Nej, de hade jag säkert varit på dem. Ja, det här är grunden. Nu är det Jossan, sista! Alexa, du som är vän, du tar med tjejerna ut. En gång en applåd, det var 6 minuter.